Först vill jag då poängtera att detta är en presskonferens som är öppen för alla, men att det är media som under frågestunden har möjlighet att ställa frågor. Övriga får avvakta till efteråt. Ställa de frågorna vi minglar runt sedan. Vi i Öster är glada att ha Pavel Zavadil tillbaka i Växjö. Pavel återkom igår och vi hade ett möte med honom och hans hjälp här i Sverige, Vito Staviani, där han har förklarat den uppkomna situationen för oss. Pavel började med att be oss om ursäkt och var ledsen över den uppkomna situationen. Som vi tidigare förklarat så har Pavel familjebekymmer och dessa består i att han och hans fru diskuterar skilsmässa. Det blev så akut att Pavel helt enkelt var tvungen att resa hem till Tjeckien igen den 12 maj. Det är naturligtvis beklagligt det som har hänt, men Östers IF ska göra allt vad vi kan för att stötta Pavel i och med denna händelse. Föreningen har vid samtalen accepterat Pavels förklaring och vi har nu bägge parter lagt detta bakom oss. Glädjande för klubben är att Pavel nu har kommit så långt att han åter kan komma tillbaka till fotbollen på så vis kan konkurrera om en plats i Öster igen. Nu är han åter i Växjö och kommer göra allt för att bidra till att Öster ska börja vinna matcher i serien igen. Pavel kommer redan idag att börja träna. Eftersom A-laget står ikväll och cupmatch mot Brommapojkarna kommer han att träna med Tipselit-truppen i eftermiddag vid klockan 16.00. Därefter står han då till tränarens förfogande och om de bedömer att han är redo för match är det fullt möjligt att Pavel spelar match redan imorgon. Då vårt utkylllag möter MFF här på hemmaplan. Varsågod Pavel och ge din version av det hela. Tak je kolega, který jsem se včera vrátil zpátky do Večer. Pavel säger så här att som Ola sa att han är tillbaka igår och han är här för att spela fotboll och fokus ligger nu på att spela i Öster. Det som har hänt den 12 maj det är att han hade problem med familjen i Tjeckien. Hans familj bor 1000 eller 100 mil härifrån och de problem som han hade kunde inte lösas på per telefon. Han var den uppfattningen att han var tvungen att resa tillbaka till Tjeckien och försöka lösa de problemen. De problem som han har haft var så viktiga för Pavel att han just den 12 maj när han åkte hem kunde inte fokusera på något annat utan bara på tänkte på hur han skulle kunna lösa problem med hans fru. Och det problem består ju av problem med honom och hans fru. Gracias.
hrát fotbal. Teď udělám všechno pro to, abych v pondělí byl připravený na další zápas. Ty problémy, de problém, som man har med familjen, man kan inte se, de är lösta nu. Utan, han har kommit tillbaka för att spela fotboll. Han har ju tagit av med Öster som han tänker följa nu. Han ska göra allt som man kan göra för att hjälpa Öster efter. Han ska nu träna och spela och bli redo för nästa match. Vi är alla här och klubben om att de problem som man har med familjen, det är hans angelägenhet och han ber att försöka respektera och förstå de problemen. Som han sa innan, han är här fokuserad på fotboll, han ska bara tänka på det just nu. Han vill helst att de problem som han har, familjeproblem, att de ligger utanför det här. Att han kan fokusera på det.